direkt eller? Ja, två kokarna prylar. Sen har vi haft ett par domarjävlar som fan inte ens vet upp och ner. Ser skillnad på vita linjer och bollar, Jörgen? Eller? Ja, precis, precis. Så jag tänkte att vi skulle starta den här sista sköna kvällen som vi har nere i Spanien nu. Vi har bara skåla lite grann och göra oss härligt kända med varandra. Är det lugnt eller? Det är det. Skistad. Det är en kedlig fil. Men jag gillar den ändå. Är det lugnt eller? Kedlig typ då. Jansson, har du sett eller? Jag ser på dig ja. Ja, ja, skål då. Skistad. Tar du skålen eller? Skål då. Fint folk. Håller du din mic in för? Skål med vann då, när det kommer. Vem är du då? Den här grejen, Jansson. Färdig? Ja, ja, ja.